Hotaru! Det här är spelet vi... Mark of the Wolves! Yes, that's exactly right. Står där nere, Gyro Mark of the Wolves. Yes, it does. Det här är spelet som jag och Simon spelade mest i Japan, tror jag. Inte nog med att vi hade det på Switchen. Vi spelade även i arkadhallarna. Vilket inte kommer märkas, vi är ganska dåliga på det egentligen. Ja. Men det är alltid det här samma karaktär. Hotaru! Mot Hokutomaru! Hokutomaru-san! Chan menar jag. Bäst av 3 matcher. 3 ronder i varje match. Bäst av 3 matcher. Jag är ninja. Let's fucking do this. I am the lovely lady. Let's fucking do this. Inget handikapp, motherfucker. Nej, fuck handicapps. How do I... Du har ju ändrat dina kontroller, ditt jävla mål. Ja. Mysbana blir det också. Hoppas de faktiskt sparar sig. Det har de gjort. Då kör vi. Good. Ta mina kaststjärnor, känn min vridis. Jag tycker att min Hadouken funkar inte! Haha, se vad du vill. Nej. Jag spelade väldigt mycket, vad heter det, Darkstalkers nu senast också. Hon ska ju kunna göra en fucking Hadouken, men it's gone. Alright, fuck it. Let's do it. Vad sa du? Darkstalkers? Ja, Darkstalkers spelar jag mycket. Så jag fick så här inspiration till att göra en Darkstalkers-tatuering när jag var. Det där var fusk. Okej. Det är fusk. Jag är domare i motorsport. Där kommer Hadouken. Nej, nu är jag med. Nu vinner jag. Jag vet att Simon har glömt bort att han är bättre än mig. Han bara, nej, du vann hela tiden i Tokyo. No, I did not. Yeah, you did. No. Vi är jättelika av er. Hej. Ja, min... Det här går inget bra. Nej, Men jag kastar kastarna på dig ju. Ja, det där är ju fint. Fusk! Yes. Nej, det är fusk, säger jag. Fuck! Oj, nej. Jag är ninja. Jag är ninja. Jo, så jag blir så här avsugen på att göra en Darkstalkers tatuering. För att fan, den spelserien är fan grym alltså. 1-0. Simon. Ja. Jag måste redeema mig själv nu efter att ha fuckat upp mig själv på Star Wars. Ja, men det var ju... Det var liksom... Det var helt jämnt. Det var helt jämnt. Det var faktiskt ganska jämnt på Star Wars egentligen. Vi var- kom bort till bossen. Det var väldigt kul. Sen kom jag till nästa bana och en liten bit till. Men det är helt okej. I will murder you. I One of know. your parents. Hej, det var min hämnd för din jävla Sonic. Ja, men du måste ju säga att Sonic är jävligt nice. No, it's not. I don't have to do shit. Jag blockade! Gjorde du det? Aj. Åh nej. Kuken! Men... jag känner min vridi. Jag har faktiskt inte spelat några av de andra Fate of Fury-spelen. Inte heller. Fuck! En till någon för. Yes. Vad weird! Fuck! Vilken tur jag hade där. Det blir ett väldigt kort avsnitt alltså. Om du vinner här så är det över. Ja, då får du fan step up your game. Jag kan ta nästa 5 annars. Ja, men we will see. We'll see, you know. We make the rules. Ja, det gör vi ju. Absolut. Fan, det är svårt att snacka när man är så här inne i såna här jävla fighting-spel. Så här kommer vi spela upp lite hissmusik samtidigt. Så det blir lite roligare för er som sitter och lyssnar på när jag spör skiten ur Linus Lundeburg. Nej.
Fan, det där var ju snyggt ju. Kul! Ja. Ett 5 minuters avsnitt. Fuck this shit. Guds ljus allihopa! This is not cool. Guds ljus. Men ska vi kanske köra en till då? Bäst av 5. Bäst av 5. Bäst av 5. Jag trodde det skulle gå mycket långsammare här, men tydligen så gjorde det inte det. Nej. Men om jag vinner nu så kommer du kalla att du säger att jag fuskar. Nej. Fine. Right. Det kommer inte vara 2-0. Och det är din hemmaplan nu. Och då vinner jag. Ja, på automatik. Kul. Då vill jag ha min bana för då vinner jag på automatik. Kuken, det går inget bra. Sluta! Jag måste ju faktiskt säga att detta är ju ett av de bästa fighting. Fuck yeah. Det här är absolut lite. Ja. Jag blir speciellt taggad att spela detta nu igen. Tack vare att vi spelar Dragon Ball innan. Yeah. Visst, det är 2 helt olika fighting-spel. Weak. Nice. Satan! Nu kommer jag igen bara för det. Man blir jävligt taggad sen när vi spelar Dragon Ball. Ja. Yeah. Men det är svårt också för att det här är så sjukt annorlunda från Dragon Ball. För Dragon Ball är så jävla fast-paced. Och det här är mer såhär, avvakta, punish. Såhär old school stuff liksom. I like it. Ja, jag gillar detta lite mer. Jag gillar nu detta lite mer. Ja, mitt. Eller, jag vet inte. Jag tycker båda är... Ja, det är 2 väldigt... Det är 2 väldigt olika spelserier. Jag ser, det finns bara ett spel. Ett spel i ena serien. Sen är det series. Ja, men ändå. Fan! Yes! Okej. Jag får inte till det alls. 2-1 i matcher då. Ja. Fan, det kanske blir en spännande... Hokutoken! Fist of the North Star. Jag orkar inte. Ska punktera varenda jävla pung. Ska punktera varenda jävla punkteringspung. I'm sorry. I apologize for That this. was really bad. Yeah. Men det är fan svårt att snacka om man ska försöka spöa Simon på det här. Känn min vrede, känn min smörsmak. Du landade på min boll. Då vart det lite koll. Lite koll i alla fall. Han är koll. Sluta nu. Fuck you. Men gör det speciella jävla! Jävla ninja! Åh! Fan, det här kan bli riktigt jämnt helt plötsligt. Men- Jag är uppvärmd nu därför. Du är så klantig, Simon! Du kommer med mig! Gud, jag måste ducka. Men så varför duckar jävlar? Nej, jag stoppar in i de där jävla mamma. Så går det in och hoppa och skydda sig. Kom. Yes! 2-2! Fan, nu är all kritik. Hur gick det där till, Simon? Nu tar vi det, Hur gick det där till? nu tar vi det seriöst. Okej. Final. Så det här är alltså den som tar ledningen. Du får inte shoppa in final fucking round nu alltså. Final fucking round. Period. Right. 2-2. Så vi kör bästa fram då. Det blir spännande. Den som vinner här tar ledningen i laserduellen. Alltså, jag har aldrig sett Simon alls spänd. Jag önskar en live-kamera på ditt face just nu för det är så här, det är så sammanbiten. Alltså,
Och så blir självklart blir så här arena också. Sug min röv kan man spela död. Ja, jag har lärt dig det där. Stolt över det. Det är så jämnt! Haha, jag vet inte vad stämmer till! Yes! Fuck! Fuck! Klant Okej. Röven Romberg. Om jag vinner nu... Tryck inte på Jag start. har inte tryckt på du! Det var jag rörde inte ens Inte jag den. heller. Om jag vinner nu, då vinner jag den här. I will be... Jag kommer kunna leva för det på länge i så fall. Kuken. Han försöker baita mig, det är det han gör. Han försöker baita... Oh, fuck. Han fegar sig och försöker baita mig. Han är master baiter. Ja, nice. Okej, Fuck. nu jävlar. Det här är Final fucking round! Pung! Jag är så jävla nervös! Fuck, jag tror jag ska få in den så vi gjorde någonting. Nej, kuken var dåligt. Jag ska hata att du har 3 och jag har 1! So much cheating! Chip damage kan jag inte ta. Nej. Ja, det här kommer du se. Jag vet inte, jag har inte sett den. Linus, för sista gången. Du kan inte spela. Ja! Bra då! We are the champions, my friend. Rör inte! från en grov förlust till... Jag tror inte jag och Simon är vänner längre. I'm sorry! Jag håller på att leta upp en tändare just så vi ska tända fyr på allting jag ser här. Holy fuck! Jag ska pissa på allt du älskar. Börja med Taiko. Jag Taiko älskar kommer hit dig. och ska pissa på Jag dig. älskar ju dig. Vredens druvor! Jag tror vi kommer tvungen att ta lite paus här. Ja! Men alla vet, jag vann. Kan det komma text? Linus vann, Simon vann inte. Fuck you!